tradition. En vanligt guld med extra svår Johanssons pokal. För sig och smakar alltid gott, som något man både tätt och fått. 90 minuter, 3 poäng, Rude Boy kör refräng. För ingenting går upp mot gamla skåden. Hela jag får börja hälsa alla hjärtligt välkomna till Mallorca, denna sagoön som vi nu ska tillbringa 4 stycken dagar på. Där vi ska ha en givande konferens som vi alla hoppas på, och vi ska också titta givetvis på fotboll. Och så ska vi ha en fantastisk rolig kväll på lördag när vi ska besöka en lite udda person som heter Stellan Lundqvist, som har stått i mål i Landskrona Boys i slutet på 50-talet, som äger en fantastisk vingård uppe i Antrax. Så att de här 4 dagarna vill jag först och främst hälsa alla hjärtligt välkomna till. Men vi ska också ha en mycket givande och rolig konferens. Än en gång, hjärtligt välkomna. Avslutningsmatchen mot Atletico så tror jag att vi har 7.
och la så att han tänkte fram på tvn att i slutet var vi 9 80-talister eller vad det var. Ja, och en snittålder på 22 år. Ja, men missuppfattat det, men jag säger det en gång, det är inte så. Jag tycker det är jättebra att det finns styrelsebeslut, att här finns en satsning, för det är klart att vi ska ta ett steg till. Det är inte så att vi får nöjda med att permanent ha denna efterplatsen. Vi måste steva upp. For tonight, I'm the leader. So, well, first of all, I want to welcome you all to the Bodegas Santa Catarina and the Swedish Mallorquin Vineyard here. And my name is Lina. Katarina, jag har pratat lite vin och fått en liten rundvärmning av kursvärdet som har varit till stor förnöjelse för er. Och jag ska bli fan mycket bättre om kvällen under det var. Tappar bort det lite efterhand. Nej, så rejsar då. Nu tänkte vi göra som så här ikväll. Det är nämligen så här att det är alltid Landskrona Boys som tävlar. Och så sitter ni alltid på läktaren och så tycker man liksom... Tusen tack för att ni ville komma. Jag bara älskar det här med Landskrona Boys. Den första klubben jag spelade i mitt liv. 11 år gammal började jag. Jag hade inte vänner på att bli en gul tröja som nummer 1 på ryggen. Och man höll på där. Och jag släppte inte in ett mål på länge. Vi ser golvet, Det var en dröm, det är någonting som jag aldrig trodde skulle hända. Det är som, det bara susar i huvudet liksom och säger folk himma inför oss som vi säger. Och så har jag med mig Kent, för han är liksom mer känd än vad jag är. Men Kent är min äldste kompis faktiskt, det är otroligt. Ja, vi gjorde lumpen tillsammans. Alla de andra som jag kände på den tiden, de jag var här naturligtvis, och det har jag undrat på väl också faktiskt. Det är Estellans fel, men då vill jag bara säga att han hälsar er välkomna till hemmet och kanske jag ändå ska säga välkomna till Mallorca också. Det är mitt andra hem, här har jag bott till och från i 13 år nu och kommer att vara med i ett flitigt boende här längre fram. Så jag hoppas att ni kommer att få känna lite grann av det som jag har upplevt under de här åren. Jag hoppas att ni gillar Mallorca, det är den vackraste ön på jorden tycker jag. För var stycken flaska andra Landskrona Boys på. Man ut den. Och också en flaska med Landskrona Boys på. Fick den
största inteckning i Landskronas nya vandelsbrott. Vandelsflaska med Så här spelar Mallorca när jag var kom så här ställer det inte så bra. Beroende av att man möter Köpenhamn borta. Och ofta så gör man ju ett par kryp på hemlaget så man lite mer kompakta med en man på toppen. Då hade de en stor del stor på andra vart ens möt. De var avbytare. Så kör de fortfarande en fyrbackslinje. Ett fyrmanna mittfält. Med en plus en på topp. Två mycket starka mittbackar. En Lusenhoff, en kille från Argentina. Lite rödlätt. Han är riktigt röd. Han utvisade sig 3 minuter. Han känns på mig. Anfall eller fyrbackslinje, vad de gör när vi ställer om anfallet.
tar det för lång tid med straffområdet, för det utkastet ska vara hård till när laget är där det är. Kan vi se hela planen? Bingo. Palmer på en boll, den två passningar som låg bakom matchen. Jag tror ett nyckelord för Tom Prahn till exempel kanske våga ändra lite grann. Men det finns inget... Det där känner ju samma sak. Och så pratar man med Alex. Ett utgångsläge och laget bakom vad det är. Detta gjorde att... Så ska jag egentligen programmet inte avklarat. Jag har bara den praktiska grejen framför oss nu. Vi ska ju checka ut här från hotellet och ta oss till flygplatsen. Halv 12 går bussarna. Jag vill passa på att tacka er för de här dagarna som vi har haft tillsammans. Hoppas att ni har känt att det har gått bra och att ni har behållit av den här resan. Och jag vill också passa på att tacka alla sponsorer för att ni har ställt upp och att ni satsar på Boys. Hoppas att vi ses säsongen 2004. En ny spännande säsong som framför oss. Och vi har redan nu berättat lite grann vad som kommer att hända och ske. Det kommer att hända ytterligare saker här framöver. Tack för idag för den här resan och vi ses 2004. Ja, det har varit rätt så trevligt. Och rätt så, det har varit mycket trevligt. Och vi har bra väder, god mat. Trevlig arrangemang. Fotbollen igår? Ja, den kunde ju varit lite bättre med tanke på inramningen. Det var så jättebra, men det var några tekniska finesser och lite trevliga mål, så att det var positivt. Spontan kommentar på resan? Mycket givande. Jag har lärt mig väldigt mycket om fotboll och det har varit intressant, speciellt här med coaching och det blev svårt att säga nej till nästa sponsring. Du var 60 och var i Spanien. Hur var det? Ja, det var lika bra som när jag fyllde 30 och var på Malta så VM-kvalet där, va? Det är fotboll som gäller när man fyller år. Ja, så att jag funderar på vad jag ska göra när jag fyller 90, va? För det är ju tydligen vart 30 år som jag åker iväg och tittar på fotboll. Men det har varit jätteroligt. Vad har man fått nytta av med sådana här resa? Alltså det här med kontaktskapandet igen, va? Jag menar, för kommunens del generellt, va? Eftersom Landskrona ägs av kommun, och så är det viktigt att man får de här kontakterna, träffa människor och att också vi då som politiker blir synliga. För en del som är nya i det här, de flesta känner jag ju igen som förut, va? Men jag tror att det är viktigt att kommunen visar upp så, precis som vi själva sagt, att kommunen är, tror jag, nästan en av de största sponsorerna för Landskrona Boys. En kommentar om resan? Ja, det var mycket trevligt. Vad ger en sån här resa sponsorerna? Ja, inte minst så ger det en samhörighet och det ger en känsla för varann och det är en känsla för klubben, förståelse och tränaren tänker, trevligt att träffa spelarna, så det var allmänt mycket positivt. Kan vi få lite kommentar om resan? Ja, vi är alldeles utpumpade. Och det måste väl innebära att det är bra. Vi är jättenöjda. Fantastiskt trevligt. Spelschakt i Spanien. Si. Genom kontakt av Bernt Aronsson så ska vi skicka korven till Mallorca även efter. Det blir alltså försäljning här nere? Absolut. Det är bara en tidsfråga. Sponsor att komma ihop med andra sponsorer, hur är det? Jag uppfattar inte frågan. Att vara sponsor och sen så komma ihop med andra sponsorer på en sån här resa. Himla trevligt. Jätteskoj. Åker vi med nästa år? Jajamensan, det är redan klart. Ordförande i Boys, hur har den här resan varit? Den har varit helt underbar. Fotbollen igår? Ja, sådär. Andra halvlek var väl bra, men jag tyckte nog att man såg vilken klass den spanska ligan håller. Om du skulle säga någonting till sponsorerna, om du nu får en sån här DVD? Ja, det är att jag vill tacka dem för att de ville hänga med oss till Mallorca. Jag vill också tacka dem för att de ställer upp i samarbete med Boys och hoppas att vi kan ses 2004. Vi står här i klacken i år efter år och älskar Landskrona så mycket det går. Vi blåar med hjärtat och sliter vårt hår och biter ner naglar på fingrar och tår. För vi är randigt.